Här är friåkning för hela slanten idag. Det är en klämdag, klockan är 15.32 och 18. Där är den det. Och nu ska vi tala med Svenne Pelle. Varsågod Svenne Pelle. Ja, tjena, tjena. Hallå? Nu ska vi se. Jag hade tänkt att prata om det där, men nu tar vi sidospår här. Jag är lite trött på det här med de här åldersgränserna. Jag tycker det är lite gammaldags. Alltså. Det känns som att svenska lagar måste börja modernisera sig lite grann. Vilka åldersgränser är det du tänker på? Ja, men det är ett par. Körkort kan vi börja med. Körkort? Är det 18, va? Ja, så vitt jag vet är det, ja. Ja, precis. Och jag tycker att man gott och väl kan sänka det till 16. Att man får börja övningsköra. Som det är i vissa delstater i USA får man ta körkort. Precis, när man, precis. Inte överallt tror jag, men i vissa delstater. Jag tycker att det är dags. Det är ett steg i framtidens riktning, så att säga. Och sen har vi det här med alkohol också. Vad är det bolaget? Är det 21? Va? 20 ska man vara, tror jag. 20. Och där tycker jag också att man kan ha 16 faktiskt. 16 så kan ungarna få gå och köpa brännvin. Ja. Då skulle de ju supa ihjäl sig. Ja, men vi tar upp en hack då. 17 då. 17, sitter och förhandlar med mig här nu lite grann och ger och tar. Ja, men lite ett år hit eller dit. Vi säger så här, 17 år då, bolaget. Jag tycker nog myndighetsåldern, tycker jag. Under det kan du inte gå. Ja, det är 18, ja. Ja. Okej, men vi från 20 till 18, det är väl första steg då. Du är uppe på 18. Ska vi prova om jag kan få med dig till 19 år på det här? Nej, 18. Två år har vi kapat det där, tycker jag. Okej, då säger vi att det är Svenne Pelles åsikt. Ja, men vänta, jag är inte klar än. Nej. Och sen tar vi cigg. Vad har vi där då? Cigarett, det vet jag inte. Ska man vara 15 eller 16 eller? Jag vet inte. Ja, men vi säger att det är 18 då. Ja. Och cigg, alltså där har man ju hört att man kanske ska vara 18. Ja, jag tror det. Det är 18. Men jag tycker vi kan kapa till 16 där, för att det är många högstadieelever som röker. Alltså, och sen till och med så tidigt som 13-14-åringar har ju börjat röka också. Så jag tycker 16 kan man gå ner till på cigg. Och sen har vi det här med krogen då. Vad har vi där då? Är det 18? 18 år. Tjejer och sen killar. Nej, det är 18 år för alla. Är det, okay. Sen finns det krogar som har olika, men det är diskriminering. De får inte göra skillnad på kön. Då tycker jag att vi kapar två där också, men att man får bara vara till 00 då, 9 på kvällen. Om man är 16. Ja, jag kollade. Det är 18 års gräns på tobaksvaror. Ja, just det. Jag tycker det är bra. Jag tycker ungarna ska ge fan i att börja röka. Det är det absolut mest korkade man kan göra. Ja, men de gör ju det redan när de är 13 bast. Det ska de ge fan i. Då ska de ha smäll på fingrarna. Nej, men jag tror att vi är väg åt det hållet. Jag tycker att då är det lika bra att du sänka. Så att när 9-åringar börjar röka så sänker vi ett snäpp till då, eller? Ja, men nej, men det är om 50 år kanske vi hamnar där. Nej, nu talas det ju om att få bort cigaretter överhuvudtaget. Jo, men det är önsketänkande. Alltså, röker du själv? Nej, det gör jag inte. Och då vill du göra underlätta för andra att röka? Jag tycker det, helt klart. Men alltså, samhället är ju på väg mot det extremare hållet. På alla punkter faktiskt. På alla möjliga håll. Nej, det tycker jag inte. Jo, det är det. Det tycker jag. Så att, sänk för fan. Kapa två år. Ja, nu har du sagt det. Vi får se om någon säger emot. Tack så mycket, Svenne Pelle. Ja, trevlig helg. Tack detsamma. Nu ska vi se vem som står på tur. Det ska enligt mina beräkningar vara Linda. Varsågod, Linda. Hej, det är Linda igen. Ja. Hej, jag vill bara säga det att jag är så jävla förbannad. Jag har två barn själv och det enda jag har att säga till Svenne Pelle, idiot. Vänta ett tag, häng kvar. Häng kvar Linda. Häng kvar. Svenne Pelle. Ja, god dagens. Nu kan du få lyssna. Varsågoda, jag kopplar ihop Linda och Svenne Pelle. Hej Svenne Pelle. Ja, hej Svenne Linda. Hej. Det finns bara ett ord om dig och det är idiot. Jaha. Stor idiot. Här var det flickor på högsta nivå, hör jag. Jajamensan. Hur kan man ens vilja sänka bolaget som det är? Ja, men det är bara att kolla vad ungdomarna gör det ändå. Är det, jag har det två barn själv. En är 16. Alltså, jag blir helt vansinnig när jag hör att hon röker. Ja, men det är det jag menar. Det är väl bättre att de gör det lagligt, så att säga.
istället för att smyga runt. Nej, det tycker jag inte. Vill min dotter dricka alkohol? I min lägenhet så existerar ingen alkohol med eller utan barn. Eller utan barn med, kan jag dricka, men inte när jag är med mina barn. Och vill min dotter dricka, då får hon gå ut och fixa det själv. Och det blir ja, inte det... på någon jävla bolag eller någonting. Nej, det blir ju inte. Det blir någon svarthandlare och då kan det gå riktigt illa. Ja, då får de stå för sina egna konsekvenser. Men i mitt hus så blir det ingen dricka till mina barn. Och det ska inte bli någon jävla mening. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är bara idiotiskt. Du är helt idiotiskt. Jag ser det så här. Jag tror att det är modernisering. Alltså samhället är på väg dit. Ungdomar dricker mycket i lägre ålder. Och sen tycker jag att man... tillåter det. Ja, jag tycker man höja åldern. 18 år och röka liksom. Jag tycker det Linda, är... Linda, backa lite. Låt Svenne Pelle utveckla sin tankegång. Ja, precis. Gör man det lagligt, då är det lättare att få tag på. Då är det öppet. Och sen kan man kanske öka behandlingsmetoderna ut efter det. Men allt ska vara synligt. Det är det jag vill ha. Det är det jag vill komma åt. Att det ska ju synas. Varför ska man smussla runt i buskarna så att säga? Och dricka fult. Har du barn? Nej, det har jag inte. Nej, jag tänkte det. Nej, det är ingen att säga det tyvärr. Nej, men jag tänker inte skaffa barn heller. För det är så extremt. Vi är på väg mot det extrema. Jag vill bara förvarna. Jag hoppas att du ändrar uppfattning lagarna som finns i alla fall. Ja, men jag tror att vi kommer nog hamna i det. Okej, vänta. Linda la av där. Då tar vi bort Linda. Hon är upprörd där, tror jag. Ja, hon var väldigt upprörd. Men jag håller med henne. Jag tycker du har fel som vill sänka. Men Svenne Pelle, du hade något annat ärende. Eftersom du inte är stammis får du komma in en andra gång. Ja, när fan blir man stammis då? Ja, det är om man ringer varje dag. Ja, okej. Men jag gör ju det nästan. Jaha, vill du straffa ut det? Nej, du har inte gjort det varje dag. Jag har rätt så bra koll på det där. Ja, men jag vill bli stammis. Du hade... Ja, då får du bara ringa en gång om dagen. Ja. Vill du bli det nu så fimpar jag dig. Eller hade du ett ärende? Jag har aldrig blivit fimpad. Men nej, jag tänkte det här med de här...